Hej på er där ute, hoppas ni har det bra. Nu ska jag snart åka och hämta Jumbo Stick. Och ikväll så spelar vi på Ängelen i Stockholm och vi börjar 8. Jag hoppas att vi ses där och självklart så kommer vi att spela den nya singeln Make a Change. Can you hear the whisper in your soul? Calling your heart, calling it home. Change. Just listen to the whisper in your soul, making it hear.